Varmt välkomna hit till Hammarlövs kyrka, där vi ska få fira Lucia-gudstjänst tillsammans. Idag är det tredje advent och temat är Bana väg för Herren. Kollekten som tas upp idag är en rikskollekt som går till Svenska kyrkans unga. Det går bra att swisha sin kollekt till nummer 123 162 7660. Nu låter vi klockorna ringa in. Thank you.
I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Vi sjunger nu inledningsorden tillsammans. Fålen äppelgrov, vi tackar nu så gärna.
Kristus är mitt ibland oss. I hans namn vill vi be. Evighetens Gud, vi tackar dig för Johannes döparen som bereder vägen för din son. Låt hoppets ord väcka vår förväntan tills dess morgonstjärnan går upp och den nya dagen gryr. I Jesu namn. Amen. Dagens psaltarpsalm är hämtad ur Psaltaren nummer 146, vers 3-9. Lita aldrig på mäktiga män, människor som ingen hjälp kan ge. De ger upp andan och blir jord igen. Då går deras planer om intet. Lycklig den som har sitt stöd i Jakobs Gud och sätter sitt hopp till Herren, sin Gud. Han som har gjort himmel och jord och hav och allt vad som finns i dem. Han sviker aldrig sina löften. Han ger de förtryckta deras rätt. Han ger de svältande bröd. Herren befriar de fångna. Herren öppnar blinda ögon. Herren rätar krökta ryggar. Herren älskar det trogna. Herren ger främlingar skydd, stöder faderlösa och änkor, men korsar deras onda planer. Så lyder Bibelns ord. Gud, vi tackar dig. Vi sjunger nu psalm 859, Lucia, du strålande brud. Söndagens evangelietext är hämtad från Matteus evangeliet, kapitel 11. Jesus sa: "Vad gick ni då ut för att se? En profet? Ja, och jag säger er, en som är mer än profet. Det är om honom det står skrivet: Se, jag sänder min budbärare före dig. Han ska bereda vägen för dig. Sannoliken,
Ingen av kvinna född har trätt fram som är större än Johannes döparen. Men den minste i himmelriket är större än han. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Jag gick Lucia långt upp i vuxen ålder. Fortsatte att ikläda mig den vita skruden och knyta det röda bandet om midjan. Ta ton där i följet, tända mitt ljus på grannens ljus intill. Tills vi var en lång flammande rad av fladdrande lågor. Och fortsatte att skrida in under samstämmig sång. I olika salar för olika sällskap. Men alltid med samma budskap om ljus, om hopp och om en stundande julfrid. För befrielsen är nära, snart kommer frälsaren. Vi var ett gäng tjejer som sjungit tillsammans under många år. Och vi behövde inte ens öva trots att vi inte setts under hela året som gått sen förra omgången. Och vi hade kanske inte mycket annat gemensamt. Men lagom till första advent var vi återsamlade med uppdraget att bära bud om glädje. En glädje för hela folket. För på samma sätt som Johannes döparen kom för att bana väg för Jesus, så får Lucia och hennes följe bana väg och vittna om honom. Lucia som genom sin starka övertygelse fått verka som en förebild i generationer. En avlägsen legend och samtidigt en modern ikon. Luciafirandet har dessvärre blivit allt glesare i vårt land. Det är obegripligt för mig. Det är ju den bästa tiden på hela året och det finaste uppdraget man kan få. Att vara ljusbärare. Det kan vi alla vara. Också alla vi som aldrig valdes till Lucia i skolan. Och som aldrig fick gå främst. För någon så är vårt ljus det allra viktigaste. Glädjen som just du kan väcka i någons blick. Sprid ditt ljus vart du än går. Lys upp vägen för andra. Var en flammande låga i en mörk och ödslig värld. Bär ut Kristi ljus i världen. Jag läser den dikt som så ofta lästes vid våra Lucia-framträdanden. Och nu ger jag den till er. Så att traditionen kan leva vidare och kanske få nytt liv igen. Här kommer nu jungfru Lucia, en sagornas strålande mö. Hon bor i ett fästlott i skogen, vid stranden av drömmarnas sjö. En endaste gång blott om året vandrar hon ut från sitt slott. Det lyser på vägar och stigar där jungfru Lucia har gått. Hon kommer med ljus och med värme, en tindrande skinande krans. Hon kommer med stjärnor och glitter och månstrålars glimmande glans. Hon kommer när klockorna ringa och julljusets låga är tänd. Hon kommer när människorna sjunga. Se,
Nu är det helig advent. Gör mig till ett redskap för din fred. Där hat finns, låt mig komma med kärlek. Där ondska finns, låt mig komma med förlåtelse. Där oenighet finns, låt mig komma med enighet. Där tvivel finns, låt mig komma med tro. Där osanning finns, låt mig komma med sanning. Där förtvivlan finns, låt mig komma med hopp. Där sorg finns, låt mig komma med tröst. Där mörker finns, låt mig komma med ljus. O gudomlige mästare, låt mig sträva inte så mycket efter att bli tröstad som att trösta. Inte så mycket efter att bli förstådd som att förstå. Inte så mycket efter att bli älskad som att älska. Amen. Tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Så sjunger vi psalm 116, nu tändas 1000 juleljus.
välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.